I våra presentationer så har vi sett ett mönster utvecklas. Vi har börjat den här föreläsningsserien med att säga att livet är en gåva från skaparen. Livet är inte en olycka. Livet är inte meningslöst. Livet är fullt med mening därför att det kommer från Gud själv. Och vi har upptäckt ett intressant mönster. Att vi har blivit skapade för kärlek. Vi har blivit skapade för att älska och bli älskad. Och vi har upptäckt att mänskligheten har minst två universella grundbehov. Och vi har kallat det för säkerhet eller trygghet. Och vi har kallat det andra för mening och syfte. Och det här är egentligen bara den praktiska utvecklingen av vad det innebär att leva i kärlek. Vi pratar här om kärlek med Gud och kärlek med andra. Och vi har använt oss av ett ord som välmående när dessa två grundbehoven är fyllda. I vårt samhälle så finns det människor som skulle på ett eller annat sätt hålla med om att jag, Sebastian, det verkar finnas att vi har den medfödda längtan för någonting som är bortom oss. Vi skulle kalla det för Gud. Att Gud är grunden för varför vi finns. Men folk i samhället som kanske inte är kristna, de skulle kanske använda ord som helhet. Eller mitt liv är på väg mot fullbordande. Men vad det för ord vi än försöker att använda, så jag tror att en gemensam grund är att vi har blivit skapade för gemenskap, för kärlek. Kärlek med Gud, uppleva den kärleken, och kärleken och gemenskapen och relationerna tillsammans. Men problemet är att det vi har kallat för det sanna jaget, alltså Guds avbild som Gud har satt i varje människa, den är tyvärr bruten. Vi människor är trasiga, jag vet inte om du har lagt märke till det. Och jag vill att i den här föreläsningsserien, att vår församling, det har varit det, men att vår församling kan ännu mer vara en plats där vi kan ha en stöttande miljö för alla människor att få upptäcka det Gud har skapat dem för. Nämligen det du ser här. Men vi är trasiga tyvärr. Och Bibeln kallar det här intressanta begreppet eller uttrycket för synd. Och ni förstår, även om man är själv kristen eller man har själv växt upp i en kristen miljö, man kan inte riktigt relatera till det där ordet ibland. Liksom man har kanske en teoretisk förståelse, en teoretisk kunskap om att ja, men det där är synd, och man fortsätter sitt liv som det var förut. Och jag har inte skrivit det här, men jag har tänkt väldigt mycket på att den största utmaningen kristendomen möter på 2000-talet är att förbli relevant i dagens samhälle. Därför, tror det eller ej, det samhället vi lever i ser inte kyrkan som en relevant, att kyrkan skulle komma med ett relevant budskap. Och frågan är, hur kan vi komma med ett relevant budskap? För det mest relevanta budskapet är berättelsen från Bibeln. Att det finns en Gud som har kommit till den här planeten som heter Jesus Kristus. Och som har sett till att den här trasigheten som mänskligheten upplever, att det kan ske ett helande. Det finns inget viktigare budskap än detta. Men hur kan vi få ut det? Hur kan vi prata på ett språk som folk förstår det? Och det är det vad vi har försökt att göra i den här serien än så länge. Och ni har hört mig prata om ett ord som inte bara finns i Bibeln, men som psykologisk forskning har upptäckt mer och mer. Och det ordet har varit skam. Skammen. Vi har upptäckt att mänsklighetens gemensamma berättelse är skammens berättelse. Vad menar jag med skam? Jo, skam är när man personifierar ett misstag man har gjort. Och man menar att
Jag har inte bara gjort någonting dåligt, jag är själv dålig. Jag har inte bara gjort någonting som är dumt, jag själv är dum. Med andra ord, man säger att man är otillräcklig, man säger att man är värdelös. Och listan här, den kan bara göras så lång. Och vi har upptäckt någonting intressant i vår serie, är att det finns en cirkel, en ond cirkel som de allra flesta människorna har tyvärr hamnat i. Och det har varit att den här konsekvensen av har varit att istället för att söka sig dit det man har blivit skapat för, nämligen gemenskap, kärlek med Gud och kärlek med andra, som börjar med öppenhet, gör det inte det? Att istället så isolerar man sig och man gömmer sig, och man tror att det är detta gömmande som helande kommer att ske. Och det leder till, i detta gömmande, att man söker upp olika identitet. Man skapar sin egen identitet, men inte den identiteten som man har blivit skapad för. Och här kommer vi prata om missbruk och beroende, för det är här det faktiskt kommer in. Och det går till anklagande. Man anklagar sig själv konstant. Det leder till självförakt. Man känner sig på ett speciellt sätt och man dömer sig själv. Men sedan ser man på livet och på andra människor med samma glasögon. Och det här är den onda cirkeln. Men det jag är så tacksam för är att om du ser så här, det här är min berättelse. Gud har redan gjort någonting åt denna berättelse. Gud har gjort att denna onda cirkel har faktiskt brutits. Och jag hoppas att om du har kommit hit med bojor, om du har kommit hit med svårigheter, att du kan få uppleva frihet idag. Ända sedan jag har börjat forska och studera om det här med skam från en biblisk synvinkel, har jag undrat, vad är det som driver denna onda cirkel? Och jag vill nämna om två saker. Det första är att undertrycka. Vad menar du med det? Mina vänner, om det är sant att vi har en medfödd längtan att uppleva kärlek från Gud, att älska och bli älskad, så finns det tyvärr möjligheten att vi vill att vi kan bli känslomässigt sårade och att vi känslomässigt kan lida. Därför friheten öppnar upp för kärlek, men friheten öppnar upp för sårbarhet och lidande att komma in. Och det är därför vi människor, vi vill inte bli sårade. Vi vill inte lida. Vem vill det? Så istället för att öppna oss upp och vara i gemenskap, vad som händer är att vi väljer att isolera oss. Och i den isoleringen så tror vi att vi kan minimera det där lidandet. Att vi kan minimera den där smärtan som skulle komma från den där gemenskapen. Och visste du att även om du undertrycker och dämpar och hejdar den här längtan som finns i dig, den där längtan kommer alltid att finnas kvar. Därför Bibeln säger i Predikaren kapitel 3 vers 10 att även evigheten har Gud lagt i människornas hjärtan. Det är en av mina favoritverser. Det finns en medfödd längtan i dig och mig att bli länkad med honom som är den evige guden. Och ännu en gång, även om du må undertrycka och dämpa den här längtan, den kommer alltid att finnas kvar. Och Gud kommer konstant att knacka på ditt hjärta. Men här kommer grejen. Det finns någonting som är ännu grymmare än undertryckande. Det vi kommer att prata om i den här presentationen är att vi kommer att upptäcka att det finns någonting. Och om det finns någonting som du kan ta med från den här presentationen, för det är den här meningen som jag resten av tiden kommer att utveckla nu. Det vi kommer att prata om nu är att det tar den här medfödda längtan som finns i var och en av oss, och istället för att vända den här kraften för det goda, så vänder den kraften för att du och jag må leva i förslavning som leder till destruktiva beteenden. Vad kan det vara, tror ni?
missbruk och beroende. De här två orden, undertrycka och missbruk, går hand i hand. Och missbruk och beroende är den mest psykiska fienden som finns för mänsklighetens längtan efter Gud. Därför att det tar den längtan och den vrider det, inte för att uppleva frihet, men för att uppleva förslavning. Och ni förstår, när vi hör ordet och när vi läser det här begreppet missbruk och beroende, vad tänker vi på? Vi tänker på de stora missbruken, de största beroenden, eller hur? Vi tänker på alkohol, vi tänker på nikotin, vi tänker på tobak, vi tänker på knark, vi tänker på allt det som är där borta. Och som kanske inte har med oss att göra. Det här påminner mig faktiskt om en illustration som jag hade läst. Föreställ dig alla hinder som en person behöver att övervinna om den personen skulle gå från New York till San Francisco. Jag gjorde min läxa. Jag kollade upp det, hur lång den här resan är med, och det är 4763 kilometer. Så föreställ dig att du skulle promenera och vandra från New York till San Francisco. Tror du att du skulle möta några hinder på vägen? Vilka är de där hindren som du tänker på? Ja, det var en man som faktiskt gjorde denna sällsynta prestation. Han nämnde en ganska överraskande svårighet när han berättade om det största hindret han fick möta. Vad tror ni det här hindret kunde ha varit? Vi kanske tänker på berg som har branta sluttningar, eller vi kanske tänker på torra öken i mittersta Amerika där det kan bli 40 till och med 50 grader varmt. Men han sa nej. Det var inte bergen. Det var inte öknarna. Han sa det som var allra jobbigast och som fick mig att nästan ge upp var sanden i mina skor. Det var sanden i mina skor. Inte bergen. Inte öknarna. Inte vilddjuren. Men sanden i mina skor. När vi pratar om missbruk och beroende, mina vänner, det är inte bara begränsat till substansmissbruk. Missbruk och beroende har inte bara med de stora sakerna som vi kanske har blivit lite programmerade i vårt samhälle att tänka på, att det är de vi ska akta oss för som är tabu. Men det finns saker och ting som också är missbruk och beroende, men som samhället har accepterat. Vad är det då? Arbetsnarkoman. Man kan ha känslan att konstant prestera och prestera och få framgång. Det kan ha varit en beroende. Jag tyckte det här var intressant. Att vara omtyckt av andra. Är det inte det som ungdomarna har lite problem med? Att man ska fit in. Man får inte vara lite unik och speciell. Man ska vara som gruppen. Man ska klä sig på ett visst sätt. Man ska ha Nike-skorna. Man ska ha jeansen. Precis som alla andra. Jag har varit ungdom, jag vet hur det är. Och en ändlös lång lista av andra beteenden som skriker missbruk och beroenden. Ännu en gång, det är väldigt enkelt när vi pratar om det här ämnet att vi börjar peka finger på andra och säga, ja men de där borta, de har det här problemet. Men här borta, vi har det ganska bra. Vi lever hälsobudskapet, eller hur? Kan det vara så att det finns saker och ting som samhället har inte klassificerat som tabu, men som ändå är destruktiv och som får en att bli förslavad? Vi kommer faktiskt att se, mina vänner, att vi är alla missbrukare i ordets rätta bemärkelse. Mina vänner, vi behöver inte peka finger, för vi sitter i samma båt.
Men vi har alla olika problem. Vissa har mildare former, andra har grövre former av missbruk, men vi sitter i samma båt. Och dessa beroenden som vi har utvecklat, de utgör faktiskt våra egna värsta fiender för att uppleva välmående, för att uppleva frihet. Därför som jag kommer snart att visa, de är designade för att förstöra ditt liv. De är designade så att du inte upplever ett liv i överflöd som den här serien handlar om. Och mina vänner, om ni tänker efter, missbruk är grym, känslolös och kall. Om du bara har sett en person som har brottats och kämpat med någon slags beroende, du har sett den där psyken. Lägg märke till att vi väljer frivilligt att bli beroende, men efter ett tag får det kontroll över oss. Medan vi kanske har villigt valt våra egna beroenden genom en process av många val som har skett under årens gång. Vår fria vilja blir till slut förstörd så att vi inte kan välja till sist. Och som ett resultat, man förstör sig själv. Och den här förstörelsen kommer inte utifrån, den kommer inifrån. Ens egna val som först var frivilliga har blivit kontrollerade. Och du har säkert lagt märke till att vad den för beroende det kan vara, från den mildaste till den grösta, att det som de har gemensamt är att det räcker aldrig med det lilla man gör. Man ska alltid, hela tiden ha mer och mer och mer och mer. Du kanske undrar, men hur blir man förstörd? Jo, man blir förstörd fysiskt. För om vi pratar om de här substansmissbruken, så förstör det vår psykiska hälsa. Och om det är något som beroenden gör, är att det förstör hjärnans pannlob. Och de av er som har varit med på serien har förstått att hjärnans pannlob är sätet för vår moral, för vår vilja, och det är där vi har vår andlighet. Det är det som attackeras. Men hur är det på den mentala nivån? För mina vänner, om vi ska besegra beroenden i våra egna liv och hjälpa andra människor, vi kan inte komma på beteendenivån. Vi kan inte bara säga till dem, men hör du vad, drick lite vatten, gör det här, sätt på dig lite mera kläder, gå ut och spring. Det är ju bra och det är viktigt att ersätta en typ av beteende. Men mina vänner, det börjar här. Det börjar på tankenivån. Och det var det vi pratade om förra gången. Att det finns två olika grupper. Folk som producerar, folk som anser att min egen värde beror på det jag producerar. Och den andra gruppen som säger min egen värde beror på honom som jag tillhör. Men vi måste börja på tankenivån. Och den tankenivån är följande. Vi kommer strax att komma till de här karaktärsdragen. Men om du och jag har den medfödda känslan att få uppleva kärlek, vad kommer missbruk att göra? Väldigt enkelt. Om vi undertrycker den här längtan, så kommer det skapas ett vakuum inom oss. Det är ett vakuum som tillhör bara Gud. Men vi undertrycker och dämpar den här längtan, så kommer det skapas ett tomrum där som allt annat kommer att följa. Undertryckande och missbruk går hand i hand. Det som ni ser här är fem grundläggande karaktärsdrag som man upplever i den mildaste formen till den grövsta formen av missbruk. Så man har tolerans. Vad betyder det? Jo, man vill få mer och mer och mer av beteendet. Man vill få mer och mer av objektet, av föremålet som man har blivit beroende av, och det räcker aldrig. Det är inte tillräckligt. Det måste vara mera. Men låt mig säga så här. Det är inte bara sant på icke-substansmissbruk. Kan jag vara ärlig med er? Pengar. Pengar kan vara en grej. Att man måste hela tiden tjäna mera, mera, mera.
Hoppas jag inte trampar på några tår här. Men vi vill vara öppna. Och vi vill uppleva frihet. Vad är nummer två? Abstinenssymptom. Så det är en stressreaktion som kroppen går igenom. Därför att den har blivit berövad det som det har vant sig i så många år. Det kan vara alkohol, det kan vara nikotin, det kan vara koffein. Men det är likadant med icke-substansmissbruk. Till exempel, om man vill få andra människors godkännande och gillande så att man kan känna sig så bra som möjligt. Tror ni att det kan leda till stor stress om man blir förkastad av sina så kallade vänner? Oh ja. Likadant är det om man vill sluta med sociala medier eller de här elektroniska prylarna som följer med oss. Jag försökte sluta med de sociala medierna och efter några dagar så kände jag hur ont jag fick i huvudet. Väldigt intressant. Vad är nummer tre? Självbedrägeri. Har ni lagt märke till hur stor makt sinnet har? Och när man försöker att sluta med något så kommer sinnet med alla möjliga knep för att fortsätta det där beteendet som man håller på. Och det är alltså mind tricks som det hela handlar om. Vad är nummer fyra? Mistandet av viljekraften. Jag menar, kan ni tänka er? Här finns en person som kanske vill sluta med alkohol, som kanske vill sluta med nikotin, som kanske vill sluta med någonting. Det blir en inre motsägelse i den personen. Därför å ena sidan så säger personen att jag vill sluta, men man tänker också att jag vill fortsätta. Och efter ett tag av så många misslyckanden och så många fall så mister man den där viljekraften om man bara ger upp. Och jag vill resten av tiden tillsammans fokusera på nummer fem. Förvrängning av verkligheten. Det är det vad missbruk gör. När förvränger verkligheten. Därför att helt plötsligt, om man inte gör någonting åt det, så hela livet kommer nu att centrera sig kring det där föremålet. Det blir nästan som en religiös tillbedjan kring det som man har blivit förslavad till. Visste ni att även om religion sjunker och minskar i vårt samhälle så är religiös tillbedjan fortfarande väldigt stor. Därför som jag strax kommer att visa, missbruk och beroenden har den platsen som egentligen Gud skulle ha i våra egna liv. Och om två lördagar så kommer vi gå igenom allt det här innan. Vad kan man verkligen göra åt? Men vi ska först ta en titt på tankenivån och nästa gång på beteendenivå, vad vi kan göra. Om det är sant, mina vänner, att vi har en medfödd längtan efter Gud, våra universella behov av trygghet och säkerhet och mening och syfte i livet kommer att vara rotad i honom som har skapat oss. Och det här är exakt vad aposteln Paulus sa i Apostlagärningarna kapitel 17, verserna 26 och 27. Paulus säger, det gjorde Gud för att de ska söka Gud och kanske kunna treva sig fram och finna honom fast han inte är långt borta från någon enda av oss. Gud är inte långt borta från dig. Vad du än kämpar med, vad den för problem du har kommit med, vad den för svårigheter du kämpar med, Bibelns löfte är att Gud är inte långt borta från dig. Vad än du har gjort, hur mycket du än må ha anklagat dig själv, hur mycket du än må ha sett ned på dig själv, Bibeln säger att Gud är barmhärtig och nådig. Och han vill bryta den här cirkeln som vi befinner oss i. Och jag älskar hur det står i Gamla testamentet, i Jobs bok, i kapitel 12, vers 10. I Guds hand är allt levandes själ och varje människas ande. Så det är så fantastiskt vackert att här har vi den kärleksfulla fadern som håller dig och mig i sin egen hand. Och han bryr sig om dig och han vill ge dig seger så att du kan leva ett liv i överflöd. Vår existens beror bokstavligt talat på Gud. Jag finner det fascinerande
att det hebreiska ordet som översätts som säkerhet eller trygghet, och det är det som vi har upptäckt i ett av de universella grundbehoven som människor söker efter, betyder egentligen tillit, förtröstan och lita på. Med andra ord, Bibeln säger så här: vill du uppleva sann, långsiktig trygghet i ditt liv, sök inte det skapade, utan sök skaparen. Om du vill upptäcka sann trygghet som varar genom livets svårigheter, lita på honom som man kan lita på. Med andra ord, detta behov av trygghet som varje människa har kommer att finna dess upphov i relationer. Därför det är i relationer som denna trygghet och denna förtröstan växer. Visste du att du har relation med någon eller med någonting? Frågan är vem eller vad? Frågan är vem litar jag på för att få uppleva säkerhet och trygghet? Vem litar du på? Eller vad litar du på? Litar du på dig själv? Eller litar du på skapade föremål för att få uppleva denna trygghet och säkerhet? Eller litar du på honom som har gett oss sina löften? Att han kommer att hjälpa dig igenom alla de problemen som du har att gå igenom. Och missförstå mig inte. Det här med att lita på Gud betyder inte att vi ska be till Gud och sen ska vi ha armarna i kors. Vi har också vår roll när det kommer till olika saker. Vi ska samarbeta med Gud. Men det vackra är att jag har överlåtit allt till Gud. Och Gud kommer att hjälpa mig och ge mig den kraften som jag behöver att göra. Kan jag säga någonting som jag tror inom kristendomen en falskhet har kommit in? Vi anser att jag måste först etablera min fysiska trygghet. Jag måste först etablera min ekonomiska trygghet. Och därefter kan jag tänka på den andliga aspekten. Med andra ord, jag ska göra någonting för att bygga en god grund. Och om jag kan lägga in Gud där någonstans på den här grunden, någon slags sten som det kan komma in där, ja men då gör vi det. Är det vad Jesus sa? Eller hade Jesus en helt tvärtom förståelse av hur den tryggheten sågs? Det här är bergspredikan. Och bergspredikan brukar vi läsa om, vi brukar prata om det. Men Jesus har en radikal undervisning om trygghet. Lägg märke till vad han säger. Se på himmelens fåglar. De sår inte, de skördar inte och samlar inte i lador. Och ändå föder er himmelske fader dem. Är inte ni värda mycket mer än dem? Vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? Och varför bekymrar ni er för kläder? Jesus pratar här om grundläggande behov som människor har. Varför bekymrar ni er för? Se på ängens liljor hur de växer. De arbetar inte och spinner inte. Men jag säger er, inte en Salomo i all sin prakt var klädd som en av dem. Yes, nästa. Om nu Gud ger sådana kläder åt gräset som idag står på ängen och imorgon kastas i ugnen, hur mycket mer ska han då inte klä er? Och säger han så lite tro. Vad var ordet för säkerhet och trygghet? Förtröstan. Tillit. Lita på. Jesus, litar ni inte på mig? Litar ni inte på att jag älskar er? Bekymra er därför inte och fråga inte vad ska vi äta eller vad ska vi dricka eller vad ska vi klä oss med? Allt detta söker vilka? Lägg märke till vad Jesus kommer att göra nu. Allt detta söker hedningarna, den här grunden för att bygga sitt liv på. Men er himmelska fader vet att ni behöver hur mycket av detta? Allt! Jesus vet att du behöver din ekonomiska säkerhet. Jesus vet att du behöver din fysiska säkerhet. Jesus vet att du behöver din relationella säkerhet. Gud vet det här. Men vad säger han? Nej! Sök vad då? Först! Som prioritet.
Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få hur mycket? Allt det andra också. Allt det som hedningarna jagar efter. Jesus säger, sök först Gud. Låt Gud vara grunden. Låt Gud vara klippan. Och han kommer att se till att det resten av kommer. Och vet ni vad? Jag står som vittne på att den här versen är sann. Att det finns en levande Gud som är sann sitt ord och som hjälper oss när vi väljer honom. Men vet ni vad? Vad har det här med missbruk och beroende, må du undra? Kom ihåg, missbruk och beroende fungerar inte bara på beteendenivå. Beteenden är rotad i ens egna tankar. Vad händer om vi börjar ignorera Gud? Vad händer om vi börjar undantrycka denna medfödda längtan? Någonting måste ta dess plats. Och vår grundläggande behov, och speciellt hur de behoven kommer att fyllas, det börjar nu omvärderas. Såg ni här hur Jesus omvärderade hur saker och ting ska vara? När Gud undantrycks, prioriteten omvärderas. Och mina vänner, den ultimata säkerheten och tryggheten kommer nu inte från skaparen, istället från det skapade. Och det är det vad hedningarna i bergspredikan som Jesus nämnde om, det är det vad de kommer att få, den här säkerheten. Säkerheten kommer komma från mitt jobb. Säkerheten kommer komma från mina relationer. Säkerheten kommer att komma från, och du kan bara komma med en ändlös lång lista. Men de är inte skapade och lagda på klippan. Så det var den kände filosofen Paul Tillich som sa, vad vi är ytterst intresserade av, det är Gud för oss. Låt mig läsa det igen. Vad vi är ytterst intresserade av, det är Gud för oss. Och tror det eller ej, i vår kultur och i vårt samhälle, en falsk treenighet har kommit fram. En falsk treenighet som allt för många förtröstar på för att få trygghet. Och det här pratar vi inte om substansmissbruk. Det ska vi göra nästa gång. Här pratar vi om icke-substansmissbruk som även de flesta kristna, inklusive pastor någon gång, faller i. Visst är det fascinerande? Vad är de? Ägodelar. Kan jag vara väldigt ärlig med er? Ägodelar. Bibeln säger i Saltaren 49, vers 7. De litar till sina vadå? Ägodelar och stoltserar sig med sin stora rikedom. Och det fortsätter i vers 17 och 18. Bli inte imponerad när någon blir rik, när hans hus växer i härlighet. För han får inget med sig i döden. Hans härlighet följer inte med honom ner. Mina vänner, jag pratar inte här om att pengar är dåligt. Vi behöver pengar för att överleva. Så det är inte det jag pratar om här. Vi pratar här om att det är någonting skapat som ska fylla den yttersta grundläggande tryggheten som vi söker efter. Och Bibeln har faktiskt väldigt mycket om att säga detta. Det står i Saltaren 52, vers 9. Där är en man som inte gjorde Gud till sin borg. Okej, så vad händer med de människor som i den mentala tankenivån inte vill finna Gud som deras säkerhet och trygghet? Han litade till sin stora vadå? Rikedom. Han sökte styrka genom att roffa åt sig Wall Street, eller hur? Men jag är som ett grönskande olivträd i Guds hus. Jag förtröstar på Guds nåd i evigheters evigheter. Ser ni de två grupperna? Den ena gruppen har sin förlitan på det skapade. Ägodelar. Det kommer att ge mig min trygghet och säkerhet. Den andra gruppen säger nej. Jag förtröstar på den evige. Jag förtröstar på skaparen. Och om jag hade tid att utveckla det här,
i Gamla testamentet. Frälsningen är förtröstan. Lyssna inte på de kristna som säger att Gamla testamentet är lagen och Nya testamentet är nåden. Vad gör man då? Förtrösta på Guds nåd? Gamla testamentet. Frälsningen har alltid varit detsamma i Gamla och Nya testamentet. Och Psaltaren 135, vers 15 och 18. Hedna folkens avgudar är vadå? Silver och guld. De som har gjort dem blir som dem. Likaså alla som, vadå? Litar till dem. Vi har pratat väldigt mycket om det här med att det vi begrundar, det kommer vi att likna. Till exempel om vi ser på en Gud som är en kärlek. Gud kommer sakta men säkert att låta hans kärleksfulla avbild bli producerad i oss. Vad händer tror ni när vi spenderar tid i saker och ting som detta? Tror du att det kommer att påverka dig här? Det kommer att göra, absolut. Så, men nu en gång mina vänner, jag pratar inte här om att pengar är dåligt i sig själv. Det är inte det vi pratar om här. Utan vi pratar här om kärleken. Vem är vår kärlek? Vem vill vi lägga det fram? Nummer två. Ägodelar är det första. Vad är det andra? Makt. Makt. Det kan bli beroende. Pengar kan bli beroende. Men makt kan bli beroende också. Här pratar vi om status. Här pratar vi om inflytande. Här pratar vi om kontroll. Och den här kontrollen kan vara överallt. Den här kontrollen kan vara i familjen. Den här kontrollen kan vara i församlingar. Tror ni att många pastorer är beroende av den kontrollen? Oh ja. Här pratar vi om ett budskap som kristendomen också behöver. Och likadant är det med politiska partier och andra politiska system som det finns här. Och filmstjärnor och allt möjligt. Ännu en gång, dessa saker är inte nödvändigtvis dåliga saker. Gud har lagt sin auktoritet i Guds församling. Det finns en slags organisation i Guds församling. Det finns det. Men vad händer när vi börjar missbruka den och bli beroende av det? Det kan väldigt enkelt överdrivas. Den här mannen som ni ser här på bilden, hans namn är Jack Higgins. Och han har skrivit flera bästsäljande böcker. Och det var en reporter som frågade honom om det var något han önskade att han skulle ha vetat som ett barn. Och han svarade så här: jag önskar att jag hade vetat vad jag vet nu, att när du kommer till toppen så finns det ingenting där. Det är så fascinerande att ända sedan barnsben, våra idoler är filmstjärnor, det är fotbollsspelare, ishockeyspelare, inget fel med själva personerna. Men vi tänker att ja, men om jag bara hamnar där, om jag bara kommer att hamna där på toppen, då kommer livet vara bäst. Då kommer livet äntligen att börja. Och vad det gör med ungdomar är att de njuter inte av ungdomstiden. Hur många av er vill njuta av er ungdomstid? Ja. Han sa, när jag vill komma till toppen så upptäckte jag att det finns ingenting där. Varför det? Därför att den universella grundbehovet av trygghet och mening finner vi inte i det skapade, men från skaparen. De av er som är sportintresserade så vet ni vem den här mannen är. Boris Becker. Den tyska tennisstjärnan. Han var på toppen av sin karriär, men han begick nästan självmord. Och det är inte bara Boris Becker som vi skulle kunna prata om här. Vi skulle prata om Hollywood filmstjärnor som har allt i livet som man kan tänka sig. Robin Williams, den roligaste personen på den här planeten, begår självmord. Han sa, jag hade vunnit Wimbledon 2 gånger innan. En gång som den yngste spelaren. Jag var rik. Jag hade alla materiella ägodelar som jag behövde. Du vet, det är den gamla låten av filmstjärnor och popstjärnor som begår självmord. De har allt och ändå är de så olyckliga. Jag hade ingen inre fred. Jag var en marionett på en sträng. Tror ni på att den eviga guden kan ge en inre frid?
till människor som söker honom. Han har lovat det. Jesus sa, sök först mitt Guds rike och hans rättfärdighet. Sedan kommer allt det andra också. Vem kommer ihåg den här mannen? Mel Gibson. I en intervju med Mel Gibson berättade han varför han vände sig tillbaka till Gud. Han sa, låt oss vara ärliga. Jag har varit på toppen av vad sekulär utopi har att erbjuda. Jag fick pengar. Jag fick berömmelse. Det här och det andra. Det var inte tillräckligt. Det är inte tillräckligt bra. Det lämnar dig tom. Ju mer du äter, desto tommare blir du. Och det här med berömmelse och maktpositioner, den ger inte den tillfredsställelsen som vi söker efter. Därför vi har blivit skapade för kärlek. Vi har blivit skapade för att uppleva den evige guden. Men vi försöker att hitta det i skapade saker. Och vänner, jag kunde ha gett massa med andra exempel. Men det här är ingenting nytt. Det var kung Salomon som sa, det finns ingenting nytt under solen. Vet ni vad Salomon sa? Ni vet vem Salomon var? En av de största kungarna i Israel. Visste ni att han hade också samma problem? Kan jag visa? Predikaren kapitel 2, verserna 4-11. Lyssna vad han säger. Jag tog mig an stora projekt. Jag byggde hus åt mig. Jag planterade vingårdar åt mig. Jag anlade trädgårdar och parker åt mig. Och planterade där alla slags fruktträd. Jag gjorde vattendammar åt mig för att vattna en växande skog av träd. Jag köpte slavar och slavinnor och fick tjänare som fötts i mitt hus. Dessutom hade jag mer boskap av oxar och får än någon före mig i Jerusalem. Ägodelar. Jag samlade också silver och guld och skatter från kungar och länder. Jag skaffade mig sångare och sångerskor och det som är mannens lust, en kvinna, ja, kvinnor. Någon som kommer ihåg hur många kvinnor han hade? Mer än 1000. Mer än 1000. Jag blev stor och överträffade alla som varit i Jerusalem före mig. Samtidigt behöver jag min vishet. Vi får kolla. Men nu, vers 10. Allt mina ögon begärde gav jag dem. Tror ni kung Salomo var beroende av den positionen han hade som han utnyttjade för att få andra saker? Allt som mina ögon begärde gav jag dem. Hade han självkontroll? Nej. Det kommer vi prata om i nästa presentation. Jag nekade inte mitt hjärta någon glädje. För mitt hjärta hade glädje av all min möda. Och det var lönen för all min möda. Och folk som bara läser det kan tänka för sig själv. Men okej, han hade värsta livet. Vet ni vad han säger i vers 11? Men när jag såg på allt som mina händer hade gjort och på den möda jag lagt ner, då var allt förgängligt och ett jagande efter vind. Det finns inget att vinna under solen. Så de här människorna, alla dessa berömmande personer och så vidare, de har begått Salomos misstag. Vi är beroende av inte bara ägodelar, inte bara beroende av makt, men det kan också vara att vi kan bli beroende av mänskliga relationer. Ännu en gång, Gud har skapat mänskliga relationer, inget fel med det. Men vi kan bli väldigt manipulerande i relationer. I relationer så kan vi söka vårt själviska, vad vi vill istället för den personen som vi älskar. Och i mänskliga relationer så kan också vår känsla av egenvärde, vår självkänsla blir baserad på vad andra människor tycker än vad Gud tycker om oss. Så nu när vi avslutar, vad säger ni? Det här är försvarsmekanismer. Mänsklighetens gemensamma berättelse är att vi flyr från Gud. Och vi försöker att få fram vår egen identitet genom dessa saker. Och jag har kommit fram till att det finns falsk tillit och det finns sann tillit för att uppleva trygghet. Avgudadyrkan, mina vänner,
i dess alla möjliga former är att lita på allt annat än Gud. Och avgudadyrkan är stor i vårt samhälle. Missbruk och beroende, den allra mildaste till den allra grövsta formen, det börjar på tankenivån. Det är det vi har studerat tillsammans. Den har sin grund i att man vill uppleva trygghet och säkerhet och mening och syfte, inte från skaparen, men från det skapade. Och den här medfödda längtan går inte åt friheten i Gud, men till förslavning i destruktiva beteenden. Jag finner det fascinerande, mina vänner, att här i Europa, människors intresse för organiserad religion och även för Gud har minskat. Vad tror ni kommer vara nästa? Om vi undertrycker den medfödda längtan för Gud, något annat måste ta dess plats. Och inte undra på att missbruk och beroende har skjutit i taket här i västvärlden, inklusive här i Norden. Och hos vilka framförallt? Ungdomar. Den äldre generationen kanske är mera religiös. Men det här är den överblickande delen av det vi har studerat. Det där tomrummet måste fyllas med något annat. Ägodelar, maktpositioner, även mänskliga relationer kommer att fylla det. Och det var därför Adrian Van Camp kallade missbruk för en falsk religiös upplevelse. Så mina vänner, jag har inte hållit den här presentationen för att du ska känna dig dålig eller att jag skulle slå dig på huvudet. Men jag har försökt att dela med mig det här så att du kan finna hopp. Att du kan finna säkerhet och trygghet från skaparen som har skapat dig. Och jag vill avsluta med en kort illustration som visar vad vår trygghet är. Det var två tyskar som ville klättra upp på ett högt berg. Men de var rädda för att gå ensamma, så de anställde tre guider och de började uppstigningen vid den brantaste delen. Och det här var ordningen. Guide, klättrare, guide. Men de hade bara gått en liten väg upp på sidan när den sista mannen halkade. Han hölls tillfälligt upp av de andra fyra, men då halkade nästa person. Och han drog ner de två ovanför honom. Det enda som stod kvar var den första guiden. Och han hade nämligen drivit fast allt möjligt i isen. Och det var det som höll honom kvar. Så att inte resten hade fallit. Vet ni vad? Jag är som en av de männen som har fallit. Jag är som en av de männen som har halkat. Men tack gode Gud. Även om jag har fallit, så är jag bunden till Kristus. Därför även om du och jag må ha halkat och fallit, det finns någon som inte har fallit. Det finns någon som inte har halkat. Han har gjort det möjligt för dig att inte vara kvar där, utan för att komma upp igen, även om du har fallit. Guds ord säger till dig och mig: min nåd är nog för dig, för min kraft fullkomnas i svaghet. Känner du dig svag? Känner du att det finns svårigheter i ditt liv som du inte kan göra någonting? Gud säger: min kraft fullkomnas i svaghet. Därför vill jag hellre berömma mig av min svaghet för att Kristi kraft ska få vila över mig. Vet ni vad beroende och missbruk gör? Beroende och missbruk gör så att man förstår att man kan inte bemästra det man kämpar med. Beroende och missbruk får en att komma till korsets fot och säga: Herre, jag klarar inte av detta. Och Gud säger: yes, äntligen har du förstått. Min kraft fullkomnas i din svaghet. Säg inte ned på din svaghet. Säg inte ned på det du kämpar med. Utan det är i den svagheten som Guds kraft kan fullkomnas och bli sedd. Jesus säger: om någon är i Kristus, är han alltså en vad? Ny skapelse. Det gamla är förbi.
något nytt har kommit. Vad har du haft tillit till? Har du haft tillit till ägodelar? Har du haft förtröstan på makt? Har du litat på mänskliga relationer för den säkerheten och tryggheten? Jesus säger, den som är i Kristus är en ny skapelse. Har du alkoholproblem? Har du nikotinproblem? Har du koffeinproblem? Har du alla möjliga problem? Jesus säger, det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Ditt förflutna bestämmer inte hur din nutid och framtid kommer att vara. När du har accepterat Jesus och vandrar i den kraften som han har gett. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit.